Always amaze me. It's your kingdom come in my world, in my life. So why do I worry? Why do I freak out? God knows what I need. You know what I need. Your love is, your love is, your love is strong. Your love is, your love is, your love is strong. Your love is, your love is strong. My name is Hannah. I am coming to you from the southeast of Sweden, where I talk to you about knitting and sewing. This time I'm trying to take this in Swedish, so turn on the subtitles. You'll find me. Hopefully you will understand me correctly anyway. Så hej alla nya prenumeranter och tittare. Jag är jätteglad att ni har hittat hit. Jag har min dotter med mig, så jag hoppas att det fungerar här, inspelningen idag med. Än så länge är hon nöjd. Är du nöjd? Ja. Det har tillkommit 60 prenumeranter nu. Så jag är uppe i mitt mål och ska som utlovat ha en liten giveaway i slutet av det här avsnittet. Så håll ut och titta igenom allt, så kommer du få reda på hur du kan vinna de här stickmarkörerna som jag också kommer att visa dig på slutet, som jag har pysslat ihop. Mitt namn är alltså Hanna och du har hittat hit till min lilla hörna som jag kallar Knitting for Lily, till ära av min dotter och min mormor. För att jag stickar på grund av min mormor, och jag stickar ganska mycket och syr till min dotter just nu. Så välkommen hit. Där visar dig det jag stickar och syr och tar det med på andra äventyr. Ni kan hitta mig på Instagram som Fru Rondal och på Ravelry som Mrs Rondal. Och så har jag även mitt lilla symärke, eller vad man kallar det, på Pine Trees and Lilies på Instagram. Där kan du hitta mig. Och jag tänkte att vi börjar, för alla er stickare som börjar följa med, vi börjar med det här delen där jag pratar om stickning. Och när jag är färdig med det så kommer jag fortsätta prata om det man syr. Om du vill hoppa över det sen så vet du. Men jag hoppas att jag kan inspirera dig till att kanske börja testa och sy om du stickar. Väldigt givande och roligt. Vi börjar med stick. Det som jag har stickat klart. Jag är klar med min älskade Belmont Cardi som jag började med för kanske 2-3 år sedan. Som har legat i gömmorna ofärdig och halv. Jag började sticka den, men den blev ju humongous. Så jag fick repa upp allting.
Och det gjorde jag medan jag stickade rätt storlek. Så här ser den ut. Jag är så nöjd. Jag tyckte att det var jättefint på originalkortet som hon gjorde. Gudrun Johnston. Med blå knappar. Så jag hittade det och köpte det. Jag är så nöjd. Den sitter perfekt. Och det är perfekta korta klänningsmodellen. Så jag älskar den verkligen. Jag stickade den i Campus. Och jag trodde den skulle bli stickig för jag har lite andra plagg i den. Men jag tycker verkligen om den jättemycket. Så det är nog det bästa jag lyckas hittills i Campus. Jag och Campus är inte riktigt kompisar, men vi jobbar på det. På tal om Campus, då har jag ju, om vi ska gå vidare till vad jag stickat färdigt sen. Så har jag stickat klart den här dinotröjan till min dotter. Med små fantastiskt fina dinosaurietaggar av spektakelstrick. Har gjort det här mönstret. Och det här stickar jag i Campus plus en random mohair-tråd som jag köpt i en garnaffär. I en typ liknande rosa korallfärg som jag tyckte funkar ihop. Men jag hade bara en härva av det här korallrosa tyget, eller korallrosa garnet. Så det tog slut här uppe. Så då fortsätter jag sticka med bara mohairtrådar. Tillsammans med en annan mohairfärg jag hade. Så det är ljusrosa och den här korallröda tillsammans. Men det funkar tycker jag. Och sen så hade det inte tillräckligt med garn då till taggarna. Men då tyckte jag gul och rosa är fantastiskt ihop. Min bror och hans fru, det är deras tema i hela huset. De har gult och rosa till väldigt mycket. Vilket är härligt. Det är en härlig färgkombination. När jag ska ibland matcha kläder till Agnes så älskar jag att kombinera gammelrosa med lite så här senapsgult eller smutsgult. Jag tycker det är jättefint. Ja, vi tar en paus. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. A step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be. Så, här har vi alltså dinotröjan. Så här blev den. Perfekt. Och använda upp garnet man har hemma. Jobbar verkligen på det just nu. Jag har massa garn. Så det är bättre att jag använder upp det än att köpa nytt. Vi får se vad jag använder mina framtida hobbypengar till. Så den kommer passa henne när hon är runt 1 år. I sommar någon gång där. När lite sensommarkvällar och hon är vaken. Eller om det är kallt. Så det kommer bra. Det jag missade, jag bara körde på. Jag läste inte mönstret så mycket. Raglan är ingen mellanrum emellan. Så egentligen ska det inte vara masker emellan. Utan det ska vara direkt. Jag körde 2 masker emellan här. Så det blev inte riktigt som i mönstret. Men jag tror att det får duga ändå. Det funkar.
när min son såg den här så sa han att han också vill ha. Så jag har lovat att sticka en till honom också. Och det ska jag sticka i det garnet som jag hade tänkt sticka Throwback Cardi av Andrea Mori. Jag har en hel lunta av sånt garn kvar nu eftersom att jag inte repade upp den där koftan. Så jag har en massa alpaka ullgarn av Sannes kvar. Som jag ska använda till att sticka en dinotröja till min son. Och han ville ha gula taggar också, så förhoppningsvis så kan jag börja med den snart så den blir klar. Nästa sak jag hunnit bli klar med, eller ja, precis idag typ, eller nästan klar. Den är på blockning. En mössa till Agnes. Tanken var att ha spring hat-mönstret, men jag hade ju hennes autumn hat, eller hösthatt. Och då antar jag att det är typ samma konstruktion. Så jag inspireras att sticka samma mönster och sen så tänker jag brodera på. Och så här blockar jag förresten mössor. Perfekt, man kan korrigera eller justera storleken, vad man får för storlek. Så jag tänkte jag tar och broderar en liten blomma här. Lite vårigt så här. Jag tror den kommer att vara för stor för henne. Om inte annat så kommer den väl att passa henne i höst. Jag kan ju använda de här turbanerna jag har sytt till henne nu i vår när det är lite kallt. Vi får se. Så här ser den ut. På blockas den är ganska fuktig och blöt. Så jag har stickat en vit i-cord på. Och använt vad heter den? Sannes Baby Lanette tror jag det var. Så den har vi där. Det var det som jag har stickat färdigt. Nu ska vi se. Och sen funderar jag på det var om jag skulle prata någonting mer om den här. Nej, den. Jag rekommenderar bara att sticka den. Älskar liksom det här med enkla. Det är väldigt enkelt att sticka. Man stickar den fram och tillbaka så här. Så man har ingen stik utan man kör fram och tillbaka. Jag försökte komma på hur jag kunde köra runt och göra en stik innan jag repade upp den. Men jag kom fram till att det var liksom inte, det var inte lönt. Så testa och sticka den för du kommer nog bli väldigt nöjd. Nu ska vi se. Det jag drömmer om att sticka nu framöver är Alieska. Tack Nordnitz för inspirationen. Jag hade ju väl sticka en Alieska precis som din. Men jag har väl inte riktigt pengarna och garnet hemma till att sticka i sådana fina garner. Jag har ju massa olika färger hemma. Jag tänker att det borde funka. Jag har ju lite rostbrun. De är ju lite olika tjocklekar som jag får se hur jag gör. Och sen har jag Rauma, en svart här och någon campusgrå tror jag kvar från något jag stickat. Och sen var min bror och hans fru på bröllopsresa i Berlin och vidare till Amsterdam. Och då bad jag dem sticka förbi den här fantastiska garnaffären i Amsterdam. Steven Penelope. Och de tog kort och jag hade velat vara där med dem. Men de köpte ett fint nysta garnsur som kostade pengar. Men någon gång får man kosta på sig när man har råd. Och det tänker jag använda i så fall i den. Vi får se, jag ska börja så smått så får vi se om den blir klar om 3 månader, 1 eller 2 år. Så den vill jag sticka och jag ska försöka använda det garnet jag har hemma så mycket jag bara kan. Det får bli en slags restgarnströja. Det är fantastiskt om man kan göra så. Vi får hoppas att det funkar. Så det är om Alieska. Sen
är det ju sommar typ. Det har varit väldigt varmt nu 2 dagar i april som det är ibland. Jag tänker att jag borde hinna sticka ett linne. Ett linne som jag kommer ihåg Elin i Stickpodden sa för många år sedan. Och använda mig av Sannes lingarn. Det borde funka. Och jag har hittat 2 stycken då olika som jag skulle vilja göra. Och det är av Vitre Design. På Ravelry hittade jag Nordic Summer Top. Och det fanns Nordic Summer Top Light. Jag har inte riktigt hunnit titta in vad skillnaden var. Och så hittade jag en annan favorit. Och det var tydligen också av Vitre Design. Och det var ju Retro Button Top. Också väldigt fin. Och det var ju av samma designer. Så jag hoppas att någon gång kan börja på det. Jag vet att jag är alltid väldigt optimistisk. Vad jag kan hinna med. Men nu är jag ju mammaledig lite tag till. Så jag tänker att det borde funka. Och jag har ju sytt klart allt det där som jag ville sy förutom små saker. Så jag borde hinna sy eller sticka något linne. Det är en förhoppning i alla fall. Sen köpte jag ett garn i början av vintern för jag behövde något om fötterna på vintern. Jag kommer inte ihåg om jag har pratat om det tidigare avsnitt. Men jag köpte 3 stycken så här nystan av Sannes träskor. Och planen är att jag ska sticka Maja Karlssons raggsockor med flätslig stickat skaft. Så har jag förhoppningsvis ett par varma strumpor till hösten. Vi får se. Planer kan man alltid ha. Det kan vara lätt att man liksom raddar upp dem här i kö. Sen är det inte alltid att de blir av. Jag har ju inte gjort någonting alls på mitt planerade vantmönster inför julen. Men jag tänker att jag borde i alla fall hinna någon gång. Så vi får se hur det blir med det. Ja, det var nu det som jag tänkte stickledes. Och jag har tänkt sticka vad jag har stickat klart. Det blir inte så jättemycket stickat när man syr som en tok. Som jag har gjort de senaste veckorna. Och jag ska visa dig vad jag har lyckats med. Jag förvånas själv. Dark days, scared to lose. I cry for you. In your arms, Lord, carry me through. I won't go without you. Oh Lord, you're closer than a brother, friend that I could fall on.
when it's played by AJSN. Even the frog is some ditty when it's played by a band program. Well, any tune sounds like opera when it's played with harmony. But if you want to be classy, play me something just jazzy, and you make a hit with me. Everybody jazzing, jazzing, all over town. We do it, boy. All of the dance folks throughout the land are dancing and a prancing to an old jazz band. Oh, brother, I'm lifted wild about it 'cause it's something new. So everybody jazzing, jazzing, let's start jazzing it too. Så jag har nyligen sytt klänningen Hinterland. Jag gjorde 2 stycken klänningar. Som ni har sett i videon. Och båda är i lin från, som jag har köpt från Linnehem. På nätet. Med träknappar här. Jag tyckte det var så fint, det påminner om något så här bohemiskt eller amerikanskt lantligt. Så här, lite sekelskiftsstil kanske. Och sen så sydde jag en armlös svart klänning. Och den här utan armar valde jag att ha knytband här bak på. Och det är jag väldigt glad för att i och med att den är väldigt, jag tycker att den är väldigt stor i storleken. Jag gick ju efter mina mått och sen så tog jag det som stod i mönstret som man skulle ta. Men jag tror att jag skulle kunna gått ner till storlek 12 eller 10. Nu tar jag 14, men jag tror jag skulle kunna sitta efter storlek 10. Men hade velat ha att det ska sitta åt. Nu är den väldigt, väldigt lös. Vilket kan vara skönt i sommar kanske. Den blir ju lite mindre när man drar åt här bak så. Jag får se om jag försöker se in den på något sätt. Jag får se om jag hittar en bra beskrivning på nätet. För jag brukar bara freestyle annars. Kanske inte det snyggaste lösningen, men jag vet inte. De är på snäppet för stora, tycker jag ändå. Så om du vill prova mönstret någon gång så kolla måtten som blir också för kroppen. Och se vad du tycker och kanske överväga att gå ner i alla fall en storlek. Nu är jag storlek 40 ungefär. Och den blev, jag skulle säga att den är väl en storlek 42-44. Om man skulle säga att man vill ha en klänning som sitter bra. Jag tycker att den sitter bra, men den är lite stor. Så ser den ut. Och det var många saker som var nya för mig i mönstret. Men man lär sig, man får googla på YouTube. Precis som man gör med stickningen så får man gå in på YouTube och kolla vad det så betyder. När man läser engelska ord och uttryck som man inte förstår sig på sen tidigare. Så jag har fått lära mig några nya saker, vilket är kul att veta till nästa gång. Kan jag använda det till något annat som jag hittar på. Så det är kul. På den randiga här så har jag alltså ingen knytband här bak. Och jag tog armar på den. Och så tog jag den långa versionen för det tycker jag är skönt. Det fanns en kort version. Och så finns det lite dolda fickor här i. Vilket jag älskar. Det ska vara fickor på det mesta. På kjolar och klänningar och allting. Det är perfekt. Så det var det om Hinterland. Jag har faktiskt sytt jättemycket saker. Storbror han blev avundsjuk att jag sydde så mycket till Agnes. Så att jag har sytt lite till honom också. Han ville ha det blev att jag föreslog att jag har en kungamantel, så vill han ha det. Så, nu har jag min son med mig här. Jag kommer inte visa upp honom så mycket för jag vill spara honom från sociala medier och sånt tills han väljer det själv. Men här han sitter och posar i sin krona här som jag har sytt. Han blev ju lite avundsjuk att jag sydde så mycket till lilla syster. Så han ville ha en kungamantel. Och sen kom jag på den fantastiska idén att man kunde ju sy så att det var en kungamantel på ena sidan och en riddare på andra sidan. Så han har fått en kungakrona som matchar. Här har vi manteln. Så om han kan välja om han ska vara
kung ena dagen med kungakrona. Eller om du ska vara riddare. Så här har jag en drake på. Jag har fixat en applikation jag kalkerade från en bild jag hade på datorn på internet. Den blev bra, va, Noel? Mm. Så sydde jag i något guldband jag hade liggandes. Jättefin. Och är den jätteskön, den kronan. Och en guldtråd hade jag också. Så. Har du sett på riddarhjälmen ovanpå? På kronan, det kan man ju ha. Riddarhjälmen är jag inte kanske jättenöjd med, men den kom på i all hast. Så den ser ut så här. Den duger. Kunde varit finare. Och det. Ja, det är skydd för näsan ju. Fy. Och sen på här bak så har jag sytt fast guldtråden här runt om som en cirkel. Och sen sydde jag fast guldtråden här på kronan. Och kronan kalkerade jag från internet, en vanlig bild. Så att allting är eget påhitt. Hoppas kan inspirera dig till något. Så har jag sytt på en vanlig knapp här med knapphål. Titta ut! Med en vanlig knapp här så. Så vänder du det så. Här har vi kungen. Kolla vad fint. Riddaren. Ska vi bli riddare nu? Och så har vi riddaren här då. Då får du vända dig på den så man ser baksidan. Så. Har vi riddaren. Ja, det är inte så mycket. Jag hade köpt ett mönster på Bloomers. Typ blöjbyxor. Som jag tänkte jag skulle se. Så har jag lite tyg liggande nästan 2 år tillbaka. Så sydde jag till Agnes till sommaren. Lite shortsaktigt. Så enkelt man kan ha över blöjan. Någon body eller någon klänning. Och även ett par det här tyget. Jag hittade på YouTube en länk. Jag kan lägga den nere. Hur man syr vändbara bloomers eller blöjbyxor. Som man kan välja. Vilken färg man vill ha. Funderar på att testa på det någon gång. Jag kommer även alla sakerna som jag länkar här nere, eller som jag pratar om här, kommer jag länka här nere. Så du kan, om jag inte har klurat ut det någonting själv då, så kan du klicka vidare och se vad det är för någonting. Och sen hade jag ett tyg hemma liggandes som jag gjort till en stickväska av. Gjorde jag någon slags kort sommarbody av till henne. Som man knäpper här nere. Mönstret jag utgick ifrån var storlek 80, men jag tror snarare att den blev 68 för att tyget är så tajt så det liksom finns ingen stretch i den liksom. Och sen, hon hade den nu under påsk, hon var jättegullig. Men jag tvivlar på att det kommer att passa så mycket längre. Och det här vad heter det? Funderat ut själv mönstret. En krage. Jag kan länka också en länk till hur man själv konstruerar en sån här Peter Pan collar kallas det. Hur man kan fundera ut att göra det. I och med att jag la till en knäppkant här bak så blev den lite konstig i knäppningen. Så då fick jag lägga till en tryckknapp här. Och sen har jag mitt eget lilla märke här. Pine Trees and Lilies. Sätter jag på det mesta nu. Och så har jag ett läder också tycker jag blir fint. Jag hade ett tyg som jag visade upp förra gången. Nu har jag sytt en massa av det där tyget så nu är det typ slut. Det blev en liten klänning som jag inte är riktigt nöjd med. Det blev någon slags... Jag hade ett grundgratis mönster som jag la till ärmar på och det blev inte alls bra. Jag är inte alls nöjd, men man lär ju sig. Kanske någon som tycker att den är fin. Någon slags klänning. Med puffärm. Kan länka det här nere också. En liten bild hur man gör puffarmar. Den här däremot är jag nöjd med. En sån här sommar bodysuit. Med krynkelärmar och en krage.
Så den blev riktigt bra. Och sen hade jag tyger så jag sydde henne på tights också. Och så såklart märket där. Och sen har vi här bak. Jag fyndade, vad var det? Förra året var jag på loppmarknad. Där mamma bor i Ulricehamn. Och då fyndade jag en gardin. Och det har jag länge tänkt på vad jag ska göra med den. Jag pratade i tidigare avsnitt att jag skulle sy en klänning. Så att jag skulle kombinera klänning och stickning. Men det blev en liten blus, kortärmad. Så här ser den ut. Och sen blev det en liten blus med långa ärmar och lite spets i ärmarna. Och så tänker jag man kombinerar det här med ett par stickade bloomers och sen är vi hemma på alla sätt och vis. Så där ser de ut. Och sen hittade jag ett gratismönster på en klänning som man kan korsa där bak. Så här korsar man där bak. Ska vi se hur den blir. Sådär. Så har jag gjort så att man kan vända den ut och in. Så man väljer antingen vill ha en orange klänning. Det är också ett tyg jag hittat på loppis. Loppis alltså, det är väldigt bra grejer. Och så kan man ha det här tyget om man vill det. Och sen den här mini-hinterlandklänningen som jag har gjort. Som jag hittade på själv. Utifrån jag tog en body hon hade i storlek 86. Målade av och sen gjorde jag lite ur tankarna hur man kunde göra. Och kollade även på någon beskrivning på YouTube som gjorde något liknande. Så fodrade jag den och fixade och hade mig. Så jag blev riktigt nöjd av här ett tyg hemma. Så mamma hade massor av. Så det har blivit lite av varje av det här tyget, men jag är väldigt nöjd. Jag tror att, jag får se om jag orkar, om jag hinner och vill, så har jag, så jag kan göra en likadan i samma tyg som min egen randiga hinterland, så kan jag matcha henne. Men den är jag väldigt nöjd med. Får jag hoppas att jag hinner använda den. Hon får ju en hel del kläder av mina vänner och så här som hon ärver, och jag hinner inte använda allting liksom. Så det har blivit väldigt mycket syt till Agnes. Det blir väl så när man har ett barn till så man kan fixa saker till, så gör man gärna det. Och sen har jag plan på att sy solhattar till båda barnen. Nu när det har varit varmt och soligt ute så har jag hittat en keps som storebror har haft, som jag har satt en säkrare snål i, som hon har suttit och slitit i för att den har varit stor. Och sen hade jag en solhatt som var väldigt för liten, så jag pressat ner över hennes huvud. Så nu känner jag att det är behov av att sy solhattar till båda barnen. Och jag såg Clara Falk på Instagram som tipsade om ett mönster på oliverands.com. Jag länkade såklart här nere. Så jag tänkte jag skulle sy solhattar till båda barnen, så man kan vända tyget ut och in, så man kan välja vilken färg man vill ha för dagen. Och så planerar jag någon gång att sy en t-shirt till min man. Han har ju problemet att han är väldigt lång, så alla t-shirtar som han köper blir så korta, speciellt om man har tvättat dem en gång, så krymper de uppåt. Så jag tänkte jag skulle sy, jag kan ju fixa liksom, tänkte jag. Och sa till honom, jag kan fixa t-shirtar till dig så att det finns längre. Och i och med att vår ekonomi är lite tight så sa han, ja men du får göra på prov av något tyg vi har hemma. Av något gammalt lakan eller någonting. Ja, jag är tveksam. Så jag vet inte om han litar på mig att jag kan. Men han har ju sett vad jag kan, jag vet inte. Vi har ett gammalt tunt överkast från Ikea som han sa att jag kan använda. Jag får se om jag använder det. Man kan testa att göra en t-shirt på prov till honom. Det blir inte samma sak. För det är inte det här stretchet i. Ja, vi får se.
Ja, det är ju som det är med den här tiden med corona och allting. Många av er har säkert drabbats på ett eller annat sätt. Jag har nära familj som har blivit drabbade och blivit sjuka. Sen blir man ju drabbad själv på ett eller annat sätt. Församlingen som är väldigt vana att träffa i varje vecka som är som en familj. Människor man pratar med och älskar för den. Älskar och tar hand om och funderar på hur de har det. Man får inte träffa dem längre. Vi har inga gudstjänster på hela sommaren nu, vilket är väldigt tråkigt. Och ja, men allting blir påverkat. Öppna förskola och förskola, allting. Och, det blir en viss frustration. Jag tror att jag utagerar den frustrationen på att sticka som en tok eller ja, sticka. Jag menar sy som en tok har det varit på sistone. Jag har ju verkligen sytt jättemycket. Som ni såg. Nära på galenskap. Men det har varit väldigt roligt att kunna hitta det. För jag känner att jag behöver kunna göra både sy och sticka. Så det är kul. Så jag tror jag hanterar den här speciella situationen dels genom att vara kreativ, sy och sticka. Och även baka en hel del. Vår frys är ganska full nu. Och min man klagar på att han väger för mycket. Ja, vi jobbar på det där. Jag måste baka av mig ibland. Jag måste sticka av mig. Jag måste sy av mig. Det bara är så får jag försöka bjuda kakorna och bullarna till grannen istället. Eller till några i närheten. Jag vet inte. Ett sätt som jag också hanterar corona, eller det främsta sättet, är väl genom min tro. För mig är det en oerhört styrka att veta, men det finns ju någon som är större. Något som är större liksom än det här. Som bär oss igenom allting. Och du behöver inte hålla med mig, utan jag vill bara dela hur jag känner, hur jag klarar mig igenom det här. Jag har liksom ett hopp som sträcker sig bortom corona, bortom över det här. Som att, men jag tänker att man ska inte drabbas av panik, för då det hjälper liksom ingen. Det hjälper inte mig och kan inte oroa mig, för oron tar mig liksom ingenstans. Det gör mig bara paralyserad och ger mig ångest. Så jag ser mot Gud istället, och som ger mig hopp. Som ger mig glädje i vardagen. Det är verkligen styrka för mig. En sak som kan bli klurig i coronatider är väl det här att jag nu har ju sagt upp mig för mitt jobb som pastor och ska söka andra jobb i sommar och höst. Det kan bli klurigt i och med att de flesta blir uppsagda istället, och det är väldigt få som anställda, kan jag tänka mig. Vi får se hur det blir. Det är väl alltid någon som behöver lite vikarier på förskolor och sånt så länge. Loppisen i bygden har i alla fall varit öppen, och vi var där häromdagen
jag och barnen och köpte lite av det vi behövde till huset. Jag älskar loppis, alltså det är bra för plånboken, bra för miljön och andra människor på alla sätt och vis. Och jag insåg att vi har ett problem i köket där våra brickor som man allting, de står vid ena kanten i köket och välter bara. Och det finns ju såna här gamla virkade saker som hänger på väggen där förr i tiden där man hade brickor i. Och då insåg jag att jag måste hitta en sån, men de hade ingen sån där just då. Så när jag kom hem så kollade jag mina gömmor och slängde ihop en egen. Jag lägger upp en bild här på den. Väldigt, väldigt smart lösning. There's an ivy-covered cottage where the old folks wait for me, 'neath the red hills of New Jersey by the sea. It's a quaint old-fashioned farmhouse where I saw the light of day. Recollection paints the scene so far away. Så ja, ni känner säkert igen er att hantera corona med att vara kreativ på olika vis. Påsken blev ju väldigt speciell också på grund av det här. Vi hade ju planer på, vi hade bokat och betalat klart biljett och allting för att åka till Gotland till mina svärföräldrar. Och vi var inne i det sista, bara någon dag före, så stod vi och stampade. Ska vi åka eller ska vi inte? Men vi vill ändå ta ett ansvar, så vi har bokat om båtbiljetterna till mitten av sommar istället, när vi ändå planerar att åka dit. Vilket var väldigt tråkigt, för då fick vi en påsk själva hemma. Men då gjorde vi gjorde det bästa och det mesta av det som vi bara kunde. Vi köpte god påskmat och vi pyntade och vi pratade om påsken med Noel och hade det. Ja, men det blev riktigt mysigt. Så ni ska få se en liten video här. Och som du förstår så har vi ju Jesu uppståndelse som fokus när vi firar påsk. Men också lite glada färger och så vidare. Så här får du se hur vår påsk blev. Vad bra! Nej.
delta i giveawayen. Tänkte jag kan visa några av de här böckerna som jag har. Några av mina stickböcker som jag har. Ja, det är nästan alla. Och sen är det någon lånad bok där. Ska jag se. Min senaste införskaffade favorit, som många av er säkert redan har sett och känner igen och har hemma, är den här 35 vantar. Jag har inte hunnit sticka någonting ur den än, av Maja Karlsson. Jag har inte hunnit sticka någonting ur den än. Men den är ju ljuvlig. Jag fick presentkort i julklapp i en affär med böcker av församlingen. Så då passar jag på att köpa den då. Som jag ändå hade velat ha. Alltså egentligen ibland så är det bara att bara ha en bok med vantar man vill sticka är nästan ibland som att ha stickat vantarna, för att bara få se på bilderna är ju så, de är ju så vackra alltså. Så i fantasin har man ju redan vantarna hemma. De är så fina. Och hon planerar ju släppa en bok med strumpor, liknande tema, i höst tror jag. Så den hoppas jag att jag får lägga vantarna på också. Vi får se. Jag hoppas att det finns en möjlighet till det. Jag vet inte om den är ute på engelska än. I så fall så skriver jag det här. Och sen har jag för er som vill börja sy och testa på sig ett tips. Den här engelska tösen Tilly Walnes, hon har ett litet företag som heter Tilly and the Buttons. Hon har gett ut 3 olika syböcker med mönster i. Det finns ett paket med mönster här bak. Än så länge har jag provat några enstaka mönster bara. Just den här boken handlar om att sy med trikåtyger. Och jag tror den har kommit ut på svenska nu, men jag köpte den på engelska precis när den var utgiven. Och sen har hon en annan som jag precis har lånat på biblioteket. Och det här är hennes första sy själv med retrokänsla. Och vem gillar inte retro? Det finns kjolar och klänningar och blusar och lite av varje här i. Och jag har lånat den hur många gånger som helst och tittat i den. Och nu funderar jag på om jag ska äntligen sy en kjol. När jag ändå har den här boken hemma. De har lite förlängda lånetider på biblioteket. I och med att situationen är som den är, så jag kan låna. Men tips. Kolla in henne. Hon har precis gett ut en ny boksaga. Med snabba, enkla mönster som man kan se på ett kick. Kolla in henne. Det finns beskrivningar på YouTube också. Eller videos med henne där hon visar upp vilka mönster och kläder som finns i böckerna. Så är du inspirerad och vill lära dig sy för första gången, så vill jag verkligen tipsa. Hon skriver så grymligt här i vad man ska tänka på när man förbereder tyg och när man klipper och hur man ska göra allting. Sen gillar jag ju retro som sagt. Och det här är en fin bok för när man vill sticka till barn. Paelas, det är några norska tjejer som har designat ett par fantastiska plagg för barn från kanske 2 år och uppåt till 10, skulle jag tänka mig. Jättefina mönster. Och då har jag fått lära mig att sticka på norska. Jag vet inte om det finns på engelska, men jag skriver hur det är här. Så i början finns alla bilderna, i slutet finns alla mönsterna. Sen har jag den här. Av någon anledning har jag massa mönsterböcker. Tant Ultes vantar. Det är också retro-style på dem. Och jag tror att de även finns på engelska. Nästa införskaffande måste jag ha närmast strumpor också. Jo, men jag har stickat ett par vantar i den här till min bror. Det har jag glömt att visa, men
Han fick dem i julklapp, sen vet jag inte om han använt dem, men jag hoppas det. Det var en överraskningsjulklapp. Han gillar mycket färg och form, men jag vet inte. Jag tog dem av restgarn så de kanske inte blir riktigt jämna, men typ så här såg de ut. Riktigt roliga och poppiga. Så den är ett tips om du inte har den. Det är ett par tips som jag ville dela med mig med stickböcker som jag har. Det är alltid roligt att ha fler, men man måste hejda köpfingret lite. Den här tummen här. Den måste man vara försiktig med. Så, jag tror att jag har visat dig vilka äventyr jag har varit på nu, och jag tror jag har hunnit visa dig det jag har tänkt. Så säg som den här giveaway nu som jag har lovat några avsnitt som jag äntligen får ha, för att jag har fått över 50 prenumeranter. Och är det så att du tycker om det du har sett, så vill jag gärna att du delar med dig av att jag finns, så att fler hittar hit och kan följa med mig på mina äventyr inom och sy och sticka. De här har jag knåpat ihop i min lilla tygshop. Ska vi se om den får fokus här. Där kanske. Jag har ju en liten hobbyhörna på det lokala hantverkskompaniet som heter Pine Trees and Lilies, där jag säljer kuddfodral och dukar och allt möjligt pysslet som jag säljer. Och bland annat de här då, stickmarkörerna med lite skogstema på. En sån här framgångsmarkör. Så en kotte och en liten kotte som man hänger på stickorna, ekollon och lite mini-ekollon. Jättefina. Så vill du vinna de här, så är du med i utlottningen om du skriver en kommentar här nere. Varifrån du tittar, om det är någonstans i Sverige eller är det en annanstans i världen, så får du gärna skriva varifrån. Plus vad du gillar att vara kreativ med. Eller hur du väljer att hantera situationen som är i världen just nu. Någonting sånt. Vad du gillar att vara kreativ med kanske. Bara så att jag får se att du där. Skriv en kommentar om det och sen så drar jag en utlottning i nästa avsnitt, så får vi se vem som vinner och får de här fina stickmarkörerna hem till sig. Och ju fler som hittar hit till min kanal, desto lättare blir det för fler att också hitta hit. Så ju fler desto bättre. Tryck på prenumerationsknappen och gilla-knappen, så kommer det vara fler som hittar mina videos och min stick- och sypodd. Det var nog det. Jag hoppas att du mår okej och att du känner att livet ändå är ganska bra ändå. Ge dig ut i naturen, ge dig ut i skogen och ge dig ut på promenader, så ska du få känna att det finns luft att få, det finns lite hopp. Och har du frågor om min tro eller något, det är bara skriva och fråga. Och härefter kommer kontaktuppgifter om du undrar vad det var nu du kunde hitta mig. Så jag hoppas att du får fortsatt bra månad. Jag gissar att jag är tillbaka om en månad eller 2. Igen med mer innehåll och mer kreativa saker som jag har pysslat ihop. Vi säger hej då. Tack för att du var här och tittade. I got it in there.
så den blir klar.